Okej. Nu är han igång igen. Men du får förklara lite här nu. Varför säger vi okej? Jag har varit borta från gymmet över 2 månader. Ja. Det är som när Linus bröt benet typ. Exakt, augusti, september, ja 2 månader ungefär. Så ungefär det har hänt mig nu, fast jag inte har brutit något. Alltså man ser ju att han har liksom slimmat. Så nu om du kommer igång, jävlar! Jag var liksom en gång före den här som vi är nu, på gymmet. Och då testade jag liksom så här. Hur mycket styrka, ja precis. Och det är liksom så här helt okej mängd. Jag har inga samma som förut, absolut inte. Men det är så där helt okej att jag kan träna tillbaka så snabbt också. Så nu köttar vi, nu kör vi igång. Ja. Jag vet inte vad det är, men varje gång jag är själv här och kör själv, då är det så här att då blir jag liksom begränsad. Att då kör jag typ 5, 7,5 på varsin sida här. Men när du kommer och kör i 10, då funkar det hur bra som helst. Vete fan, det sitter här alltså. Det måste ha någon som driver dig. Ja. Det normala är att jag kör det här. Det är 15 på varsin sida. 15? För fan, nästa 20 på varsin sida. Så nu tänker jag att jag tar 2,5 år sedan till. Okej, vad är det här nu? Det här är 12, 5, jag kan inga matte, hjälp. 35. 35 kilo? Ja, det är tungt det. Ja. Det sätter sig. Armarna börjar riktigt ta sig, man säger. Är det så? Ja. Fast grejen är, jag vill börja fokusera mer på armarna. För jag tycker att de har blivit mindre. Jag tycker de är större sen jag såg det på gymmet. Ja, jävlar, då var det ganska bra. För grejen är, jag borde börja pressa mig själv. För du vet, om man kör samma vikter hela tiden. Ja, det är ingen bra. Eller du kommer inga vidare. De utvecklas inte. Nej. Liksom. Så om jag liksom pressar mig typ till... Jag brukar göra 17,5 hantlar, brukar jag köra emellanåt. Och det brukar börja funka liksom, så att... Just det. Det är roligt. Jättekul. Ja. Åtta och en halv. Ja. Okej, jag vet inte hur många jag kommer... Det är fine. Jo, det är alltså... För att vara borta 2 månader, fucking 25 kilo. 35. Ja, exakt. Då var det lugnt. Med nöd och näpp. Vi ska köra tripparna, vad är det som är? Det är fan det som är. Man ska kunna tro för större armar att man ska träna vickan. Ja. Men det är faktiskt trippan som hjälper till jävligt mycket. Om kretsen blir större. Det blir mycket större då. Kändes bra det där. 28. Vad får jag på en 7 här då? Jag har ju på en 7 och du får en 8. Det här är helt fel. Vem är det som varit sjuk här? Får du med den? Ja, den är där. Ja, den är där. Den är där, okej, okay, men då är det länge sprungit med. Jag tycker vi hoppar direkt till mig bara. Ingen behöver säga, så kör vi på det bara. Vi höjer ribban.
dina veins. Ja. De kommer fram när du kör. Ja. Det är nice. Det är jävligt nice. Det är smal. Ja, men det är fint. Ja, det är fint. Du kan hoppa till 15, tror jag. Om inte 17,5. Vad tror du jag tänker göra, va? Fem sista, man bara, nu dör jag. Ja, nu är det kört. Ja, men vi kör då. Jag tycker att alla ni går in och lyssnar på Jonas Brothers nya låt Sucker. Sucker. Thank God again. Här står han och pumpar med att han kollar på klockan mitt i alltihop. Han typ där, vad fan är det som händer? Vad är det här? Han tappar dig kring. 17,5. Nu jävlar! Sa du någonting? Det brukar alltid ta typ 2-4 månader tills det kommer en ny gymvlogg. Oh, jävlar. Hur många likes? Ska vi säga att den här ska få för att det ska komma en ny gymvlogg. Tidigare än 2 månader. Ja, tidigare än 2 månader. 60 likes. 60 likes. 60 likes så kommer en ny gymvlogg. När då? Imorgon. Imorgon. Men kanske nästa vecka. Eller om 2 veckor. Snabbt vi når. Ja, beror på hur snabbt vi når. Det var bra. Desto snabbare kommer en gymvlogg. All right, då kör vi. Wow. Nu, 10 reps, jag brukar köra 12 reps. Men nu kör jag 10, när det är 17,5. Oj, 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 oj. Nu kör vi hamburg curls som sista. Var det bra i temperaturen? Ja, 90 grader upp på 90. Tekniken är jävligt viktig. Det är bara 10 km jag brukar köra. Ja, yeah. Ja. Det gick väl bra det där. Ja. Det är jävligt viktigt.